Här samlades svearna för att dyrka sina gudar. Munken Adam av Bremen berättar om ett träd där hedningarna offrade, ibland till och med människor. De tre kungshögarna är bland Sveriges största. Runt omkring finns gravfält med 2000 till 3000 gravar och många fornlämningar nära och under kyrkan intill. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Vilken kung höll tal på Tingshögen? Vad har Sankt Erik med platsen att göra? Vem målade detta midvinterblot i Uppsala tempel? Och vilken kyrklig världskändis besökte högarna år 1989? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Gamla Uppsala!